Hälsa på pappa först då. Tjena, välkommen. Tack. Ta en liten snabb rulltur kanske, sen ska jag få medical och bara kolla lite snabbt på dig. Har det gått bra eller? Ja. Det är inga konstigheter då? Nej. Vad tog det, 5,5 timmar nu? Ja, 10% ett stopp och kanske en halvtimme. Nu kan vi bara ta en lite snabb rulltur här. Jag kan säga, från de här ner så är det inte en akademi som blir tom så. Och sen har vi ett gemensamt ljud här inne. Här har vi prehab och lite gym och lite sådana grejer. Yes. Här som behövs. Här inne har vi vår studio. Vi har lite matchengångar. Teori med mera. Nu har de förberett till dig för det är lite snyggt här. Ja. Här har vi lite där farm och sånt när vi väljer igenom och sånt. Yes. Alltså på den dörren kan vi säga här är bara A-laget. Alltså här är det. Här är frisen på er. Ja. Här har vi vårt omklädningsrum. Här har vi den viktigaste personen, eller de två viktigaste personerna. Hallå, materialare och materialare. Så de tar hand om er. Nej. Sen här, det kan du titta sen, men det är lite spa där inne, isbad och bastu och jacuzzi och grejer där inne. Ja, och den näst viktigaste personen, Mr. Dale Reese, han ska hålla koll så ni är friska. Han håller på att programmera in grejer. Och sen här har vi mellanträningar eller inöver och lite så. Om man, är du bra på pinget så kanske du får utmana mig. Ja, helt okej. Jag har nummer 1 här nu. Så här har vi lite pingis och Playstation och lite sånt här också. Okej, okay, så det. Så här har du lite fritt, gör vad du vill. Yes. Pingis också, Jörg. Jaha. Spelade du, hade ni pingis i AK eller? Ja, vi har en omgivningsrummet. Ja, mötte du Sebbe någonting eller? Ja, men han är överlägsen. Jajamän. Vi får hälsa när han är kass, jag tar han. Så här. Då har vi, nu har ditt namn inte kommit ännu, men 11. Ja. Han har bytt ett nummer till det också, för han hade inte det innan så. Jag tror du var en M, är du det? Ja, jag kan prova. Det var till och med en S. Du får kolla vad det är, annars får vi ta... S-blömmet. Yes, vi kommer hem. Du får ta på dig shorts och t-shirt bara. Ja. Vältränad. Ja, ja. Vad ni började i måndags också, eller? Ja. Och så hade vi mest lite fystest idag. Okej. Okay. Hopp och jojo och sånt. Här är en formel som jag vill att du ska fylla i. Ja. Men det är bara att följa den. Den tar dig rakt igenom det så. Yes. Du är snabbare än vad jag är. 62. Yes. Yes. Stortån. Yes. Oj. Men det var bra. Stortån har vi hela... 96. Höger. Ja, lite överrörlig. Reflekterar höft. Ja. Yeah. Och det har vi 142. Åh, jävlar. Och tar vi andra sidan. Jag går inte sönder. Kom igen. Jag går inte sönder. Duktigt. Okej, okay, då får en 4. Mm. Men vi letar efter en 5. Mm. Om jag håller den kvar här, då ska du hålla emot mig. Allt vad du kan. 2, 3, 4, 5. Du ska kunna skydda dig själv. Så, nu ska vi gå igenom hela kroppen på det sättet. Ja. Vi börjar med fötterna, jag bara säger om jag hittar något. Fötter, okej. Okay. Det har jag inte, säger jag inget så har jag en 5. Ja. Okej, okay. Kan lyfta ut båda fötter samtidigt, håll emot. Gött, bravo. Kan du pressa inåt? Bravo, kan du pressa utåt? Perfekt. Kan du pressa ner. Bra. Kan du hålla benen kvar uppe i luften? Håll den kvar 5 sekunder. 2, 3, 4, 5. Duktigt. Håll emot 5 sekunder. Bra. Händerna på magen. Och håll emot mig 5 sekunder. Så det ska jag ha. Den kunde till och med jag den. Va? Den kunde till och med jag. Nej. Den där övningen. Den fick jag också 5 på. Men jag fick jag typ 1. Ja, precis. Vad hemma i? Hos föräldrarna. Ja, sen.
Erik. Viktor. Välkommen. Tack, tack. Okay. Han behöver inte göra något mer idag, va? Han har ju kört bil och ditt, så det blir inte han tar lugnt och så kör han imorgon. Så vi går upp nu och fixar med papporna bara. Ja. Sen kan han gå till lägenheten och så checka in föräldrarna på hotellet. Ja. Välkommen hit. Tack. Gud. Då får du byta om med Erik. Ja. Så håller på det. Ja, vad är det då? Ja, det är allt. Omklädningsrum. Innan. Är det det? Ja. Då har vi ju... Ja, kolla alltså. Så här är lite isgrejer och bad, varmt, kallt, allt möjligt. Snyggt. Nej, sådana inte vi har i AIK alltså. Men vi har saknat det och älskar. Här uppe har vi kontor, mitt kontor, men överlag är de personal som jobbar här. Ja. Åh, ska vi se. Där kan vi titta på avtalet. Perfekt. Och så kan du göra ett E-arv där uppe på varje sida. Och där ska du skriva på sista sidan i påskriften. Ska vi se. Där ska du skriva på. Så ska jag ge ett kuvert till dig. Yes. Grymt då. Perfekt. Välkommen till HF. Så vaknar jag fram emot det. Ska vi se till att du får ett kuvert till det. Sådär, grymt. Då är vi redo. Yes. Kul som fan. Yes. Kan vi dra den? Tjenare, av det Big Boss. Vem av oss? Du eller jag? Tjena, tjena. Välkommen. Det är bra. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Nej, Joel. Trevligt. Ja, välkommen till Helsingborg. Tack, tack. Ska det bli gött? Ja, det känns kul. Det är bra. Du är van vid stora klubbar. Ja. Så är det. Bor ni över? Förlåt? Ska ni bo över? Ja. Helsingborg? Ja. Ja. Vi har fixat två nätter, så har du en bra fall. Ja. Sen åker mamma hem på en stanna. Ja. Så lite ja. Ja. Får du köra igång? I morgon, va? I morgon. Ja. Han fick lite ledning upp efter mig. Ja, det var skit. Jag fick att vara 5,5 timmar. Ja, det var bra. Ni vill inte riskera något igen. Han hade bättre till sina alla andra spelare i laget, så det var bra. Är det så? Ja, det är bra. Det är så skåpet ska stå. Bättre än dig också. Ja, det är tveksamt. Välkommen. Tack, tack. Ha det gott. Så. Så här uppe är vi. Så här är vi. Hela personalen har alltså lagt käk det här. Hej, hej. Sådär. Så här samlas alla på morgonen. Spelarna brukar sitta här lite olika. Sitta och leva här borta. Okej. Okay. Så den står ut på så stor lugn på allt. När öppnar den? Kvart i 9 ska man vara ute här. Okej. Okay. Jag vill komma igen i hela programmet. Men kvart över 8, om man har några skavanker eller känner sig osäker för träning, ska man vara inne. Okej. Okay. Men då ska man ha ringt innan medical. Annars är det kvart i 9 här. Okej. Okay. Perfekt. Och så börjar träningen 10:30. Perfekt. Ja. Med allt det här eller? Allt, vi gör allting i den byggnaden. Ja. Och sen på matcherna går vi över där. Yes. Då byter vi om på den sidan. Ja. Detta kan vi ta. Det där får vi inte ha fel på. Jag har ingen koll. Vilken stad är det som ligger rakt över sundet? Köpenhamn. Eller? Tjena, tjena. Erik. Välkommen. Trevligt. Ja, Erik. Välkommen. Tack. Men du hoppar väl in när ni möttes, gjorde du inte det? Nej, inte senast. Jag tror inte jag har kört här. Men jag har varit där i alla fall. Det är fint. Snyggt. Planen ser överraskande bra ut för den här tidpunkten. Så vi får väl hoppas att det är vädret håller i sig, så kanske vi kan börja lite tidigare. Ja, jag såg Karlberg från avstånd, då var det bara gegga. Alltså. Yes, ja. Men vår träningsbana är bättre än den, så det är bra. Den har varit där, men det kommer vara det i år igen. Tjena. Tjena, Erik. Dennis. Tjena. Erik. Vann du då?
Skänk ska du säga det? Det är det, Erik. Välkommen. Erik, tack. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Kul. Kul att ha på plats. Tja, visst. Ja, det ser lite trött ut idag. Ja, det är kompandal idag. En av helkoacherna. Tjena, Mattias. Tjena, Erik. Välkommen. Tack. Det är bra. Ja, kallt. Ja. Skål. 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 Var det en okej träning? Ja, tycker jag. Jag börjar bli trött av det. Okej. Har vi någon annan head coach? Tjena! Hallå! Hallå! Välkommen! Skåning och Brasse. Välkommen! Tack, tack. Är det bra? Det är bra, själv. Ja, härligt. Hej, mamma. Hej, Alvaro. Ja, jag har en timme och sådär. Ja. Allting är klart nu, så när han vår spelare. Vad bra, är match på onsdag? Ja, han är förberedd. Han har redan gjort alla tester, sa han. Jag åker, så det är perfekt. Vi har varit igång sedan. Det är måndags. Då har vi Magnus, det är vår idrottspsykologiska rådgivare, heter han. Ja, välkommen. Det, men då är det full träning och du får vi kör på direkt alltså. Det är det. Ja. Ja, det kan vara kul. Ja, ja. Ja. Och de har vi som bor här. Vi har en lägenhet just nu som, som man kan bo några dagar. Sen har vi några andra alternativ som man kan titta på sen. Så det står någon annars. Ja. Nu är det alltid när det första gången kanske, när man håller på och man byter klubb eller utlåning. Det är alltid mycket praktiska grejer när jag får nya ansikten. Alltså, vi tar just med spelidé och allt sånt som vi jobbar tar vi successivt. I lugn och ro. Så det bekymrar inte om det, vi löser det. Det är inte för mycket pengar, för jag tänker mig snurra huvud redan på det. Ja. Jag vet inte. Det löser vi, det löser vi. Välkommen. Tack. Och ni också, välkomna. Välkommen. Hej. Välkommen. Vad långt ifrån nu är det? Du bara tar ett litet. Ja. Sen kan vi ta en framifrån när du pekar på märket. Så bra. Ja.